Ni vet, man säger, om inte Mohammed går till berget får väl berget gå till Mohammed. Hur tycker du en bra skola ska vara? Vi har bytt 18 rektorer på 18 år. Varför har elever i ett svenskt område större chans att börja gymnasiet än elever som har ett invandrarbakgrund? Därför att vi har tillåtit segregationen att slå igenom i skolan. As you came out.